Jag ska prata lite om synd i denna videon. Det är ett allvarligt brott mot Gud. Att vi alla människor har syndat. Jag ska läsa den versen snart också. Alla har syndat utan Jesus. Och om man väljer att inte omvända sig ifrån sina synder, ifrån all orättfärdighet och bli helig, så kommer man inte komma till Guds rike. Det står i Bibeln att utan helgelse kommer ingen att se Herren. Alltså utan helighet så kommer ingen att se Herren. Ingen kommer att komma in i Guds rike om man inte är rättfärdiga. Så att Jesus stod för våra synder, för alla människor på den här jorden som väljer att omvända sig till honom. Han dog inte för dem som skippar omvändelse. De kommer han kasta i elden som aldrig släcks. Så att det är så det ligger till. Och det som Jesus säger i Lukas 13:3. Nej, säger jag er, men om ni inte omvänder er, han pratar om synder, omvända sig från synder, så kommer ni alla att gå under. Alltså alla kommer att hamna i elden. Och nu den versen jag pratar om, Romarbrevet 6:23. Ty syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. Det finns väldigt många kristna, som kallar sig kristna, som påstår att man kan fortsätta leva i synd. Och att Jesus gjorde allt på korset så att man kan leva som djävulen själv och ändå komma till himlen. Det är villolära. Man måste omvända sig. Så är det. Och som sagt, som jag sa också, det är Romarbrevet 3:23. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Alltså det är bara Gud som inte har syndat, det vill säga Jesus, för han är Gud. Ger man sitt liv till Jesus och då omvänder man sig från alla synder. Och om man skulle falla i någon synd någon gång, så givetvis så blir man förlåten om man ber Jesus om förlåtelse. Om man omvänder sig från det. Men om man väljer att leva i medveten synd, då har man inte Jesus i sitt liv. Då kommer man hamna i elden. Jag ska läsa i första Johannesbrevet 1:7. Där står det: men om vi vandrar i ljuset, liksom Jesus är i ljuset, så har vi gemenskap med varandra, alltså andra kristna som också gör det, och Jesu, hans sons blod, renar oss från all synd. När jag träffade Jesus i en dröm innan jag gav mitt liv till Jesus, så var allt kolsvart runt omkring. Jag var i mörkret, jag kunde bara se Jesus för han är ljuset. Sen senare gav jag mitt liv till Jesus och fick en liknande dröm, och då var allt himmelskt ljus runt omkring mig. Och jag såg Jesus, för jag vandrade nu med honom. Jag hade kommit till ljuset. Så att jag kan vända på versen som jag läste, första Johannesbrevet 1:7. Och då förstår man att om man lever i synd så kommer man inte bli förlåten. Jag vänder på det och läser: men om vi inte vandrar i ljuset, liksom Jesus är i ljuset, så har vi inte gemenskap med varandra. Och Jesu, hans sons blod, renar oss inte från all synd. Lever man i medveten synd, som det står i Hebreerbrevet 10:26-27, där står det:
Men om vi syndar med vett och vilja, det vill säga medvetet, sedan vi fått kunskap om sanningen om Jesus Kristus, finns det inte längre något offer för synder, utan en fruktansvärd väntan på domen och en förtärande eld som skall uppsluka motståndarna. Alltså man kommer hamna i helvetet, bli torterad av Satan och hans demoner och få vänta på att stå framför Jesus på den stora vita tronen på domens dag, då man sedan kastas i eldsjön och brinner i all evighet. Det kan hända att man brinner redan i helvetet om demonerna vill det. Det är mycket tortyr av Satan och hans demoner i helvetet just nu, men i framtiden kommer de inte kunna göra det längre, för då kommer de brinna själva. Men så är det. Och jag ska prata lite om vad är synd egentligen. Det är ju så här att jag kan först läsa första Johannesbrevet 3:4. Var och en som gör synd bryter mot lagen. Ty synd är brott mot lagen. Alltså Guds lag. Så att det är så, alltså, om man faller i en synd blir man förlåten om man omvänder sig. Men som det står i liksom första Johannesbrevet 1:7, att man vandrar i ljuset med Jesus. Men om man vandrar i mörkret, i medveten synd och inte har Jesus med sig, då blir man inte förlåten om man inte slutar upp med det. Men vad är synd egentligen? När man tänker på synd så tänker man på mord, lögn, svek, avund, berusning, alltså olika grejer. Men synd, det är så mycket mer än så som synd är. Som det står i Jakobsbrevet 4:17. Den som vet att göra det goda men inte gör det, han syndar. Så vet man med att göra något som är gott men väljer att inte göra det, så syndar man. Till exempel om du har massa pengar på dig, går förbi en tiggare som du känner i ditt hjärta är en äkta tiggare. För det finns mycket organiserat som inte är äkta tiggare, om man kallar det så. Men det finns givetvis de som verkligen behöver pengarna. Låt oss säga att du har massa pengar och ditt kylskåp hemma är fullt med mat och du kan hjälpa den personen, men du väljer att inte göra det. Då syndar du. Låt oss säga att du vandrar med Jesus och du börjar prata med någon och du får ett tillfälle, en möjlighet att vittna till den personen om Jesus, men du väljer att inte göra det. Ja, då syndar du. Så det finns mycket som är synd som man kanske inte som man inte tänker på direkt när man börjar tänka på synd. Så det står också i Romarbrevet 14:23. Men den som äter och samtidigt hyser betänkligheter är dömd, eftersom det inte sker av tro. Ty allt som inte sker av tro är synd. Så det där är en svår grej. Ibland är det svårt att ha tro för allting. Men har du inte tro så är det ett synd. Men kom ihåg att det står också i Bibeln att det finns synd som leder till döden och det finns synd som inte leder till döden. Synd som leder till döden, det är medveten synd. Synd som inte leder till döden, det är om man skulle falla i en synd och reser sig och omvänder sig från det, som jag pratade om tidigare. Och där ingår det om du till exempel har för svag tro för någonting. För försöker man ha tro för någonting men kanske inte, man kanske har för svag tro helt enkelt. Inte kasta Jesus än i helvetet för det. Så det är en synd som inte leder till helvetet, om det skulle vara så att man har för svag tro. När du följer Jesus är det väldigt viktigt att du ber honom om vägledning, om svar på olika frågor. Till exempel vad din kallelse är i Kristi kropp.
Men kom ihåg att omvända dig först från dina synder, annars lyssnar han inte på dig. Som det står i Johannes 9:31. Vi vet att Gud inte lyssnar till syndare, men om någon är gudfruktig och gör hans vilja, då lyssnar han till honom. Och om du lever i medveten synd, så är du ett barn av djävulen. Det kan vi läsa i första Johannesbrevet 3:8. Den som gör synd är av djävulen. Ty djävulen har syndat ända från begynnelsen, och Guds son uppenbarades för att han skulle göra slut på djävulens gärningar. Det som menas här med att han skulle göra slut på djävulens gärningar, det är att Jesus kan göra oss fria från synd. I Johannes 8:36 så säger Jesus: om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria. Och det han menar är synd. Han kan göra dig fri från dina synder. Du behöver inte sluta på egen hand, utan han kan hjälpa dig. Kom ihåg det. Och kom ihåg det som det även står i Bibeln, att Gud låter dig aldrig frestas utöver vad du klarar av. Där ingår det olika slags prövningar. Så om du, när du rättare sagt, för du kommer möta frestelser, du kommer möta prövningar, så har du Jesus i ditt liv, så kan du aldrig säga, ja, det var omöjligt. Jag faller i synden, jag kunde inte göra annat. Då är du en lugnare. För att med Jesus, med hans heliga ande, så kan man göra allting. Som det står i Filipperbrevet 4:13. Jag kan göra allt i Kristus som ger mig kraft, som stärker mig. Och att Gud inte låter en prövas eller frestas utöver vad man klarar av. Det är också då ett bevis på att man behöver inte falla i synd. Det kan ske, men man behöver inte göra det. Gud välsigne dig.